nämna några ord kring miljöpartisten Anders Schröders utspel om att det är dags att börja diskutera en legalisering av cannabis. Ja, det är kanske inte jättepopulärt hans förslag inom det egna partiet heller. Eftersom han inte fick komma hit igår. Nu fick han inte komma hit. Han fick munkavle. Men vad säger ni? Är det ett förslag i tiden? Eller? Nej, jag tycker det är bra att det diskuteras, därför att vi har haft en narkotikapolitik ganska länge som inte har fungerat helt enkelt. Och det kan ju börja med, alltså, där man kan, jag tycker inte man ska legalisera över natten här, men däremot, man kan ju börja med den frågan om medicinsk cannabis till exempel. Där har ju Danmark och Tyskland och andra länder börjat tillåta det. Man får ta en diskussion här helt enkelt, därför att narkotikapolitiken har inte funkat. Mm. Det har snarare lett till motsatsen. Ja, nej, det är inte så konstigt att... Ursäkta. Att frågan kommer upp. Vi har provat och har totalförbudet i flera decennier. Ursäkta. Det minskar inte. Det som händer är att den organiserade brottsligheten ökar. Och den finansieras till stor del genom just cannabis. Så att man börjar fundera på alternativa lösningar är inte särskilt konstigt, kan jag tycka. Sen om det är rätt eller fel. Av principiella skäl borde vi få göra saker som inte är jättebra för oss så länge vi inte skadar någon annan. Och det tycker jag, att man ska inte sluta vara så paternalistiska från politikernas sida och berätta för hur vi borde leva. Och det gäller även Systembolaget till exempel. Varför kan vi inte få köpa en kyld flaska rosé en söndag kväll när picknick i parken? Alltså, sluta lägga er i. Så tycker jag principiellt. Karolin Dahlman, vi avslutar det här. Nej, jag är ledsen. Man ska lägga sig i. Du är i god form den här morgonen. Ja. Tack. Tack